Ja, vi står här nu i Ekerö centrum där vi ska låta Ekeröborna prova pepparkakor. Vi har valt ut 3 olika pepparkaksorter i lite olika prisklasser. Och vi ska se ifall det verkligen finns någon skillnad i smaken. Pepparkakorna vi valt ut är nummer 1, Kung Oscars, nummer 2, Nyåkers och nummer 3, Annas. Och det visar sig att det är lite svårare än vad man tror att gissa vilken som är vilken. Margot. Mor Anna gissar jag. Var det mor Anna du pratade om? Kung Oscar då. Ja. Det smakar alla samma smak nästan, men Anna. Jag gissar på det. På Annas pepparkakor. Ja. Ja, Annas. Och du? Nej. Kung Oscar. Kung Oscar. Det är den Nygårda tror jag. Ja, det tror jag också faktiskt. Nygårda. Ja, jag vet det. Jag är inte så duktig på pepparkakor faktiskt. Det där kan vara Nygård. Nummer 1. Det är det mor Anna, eller Annas pepparkakor. Mm? Då gissar jag på Kung Oscar. Eller vad heter den? Kung Oscar. Kung Oscar. Jag kommer inte ihåg vad du sa sist. Annas. Annas, ja. Det här var Annas pepparkakor. Okej. Okay. Det här var Nygårdas nummer 2. Okej. Okay. Och Kung Oscars. Aha. Full pott. Ja. Full pott på dig. Wow. Yes. Inga rätt. Inga rätt. Jag har sagt till dig, jag är inte så duktig på det. Vilken pepparkaksexpert du är. Tack så jättemycket för att du ställde upp. Ingen fara. Då får jag tacka så jättemycket. Ha det så bra. Vi har nu gjort vårt här i Ekerö centrum och ska nu in i värmen och njuta av helgen.